Tja, Daniel på Karka Products. Vi har mycket fiber, vi har väldigt mycket mikrofiber. Men vi tänkte en specifik duk, ska vi köra kampanj här lite innan vår julrea kommer igång. Men Edge Stress Warp, 350 grams GSM duk, 40x40 cm. Riktigt fin kvalitet, supermjuk, tål att tvättas många gånger, lämnar inga repor, edgeless kant. Finns i fyra färger att välja på just nu, grå, orange, blå och gul. Så, och nu har det priset 39 kronor styck, nu kör vi 10 pack för 190 spänn. Alltså endast 19 kronor duken. Det är under halva priset mot om du köper styckvis då. Så 10 pack, väl färg. Eller blanda, skriv bara i checkouten när ni lägger i webbshoppen. Om ni vill ha olika färger så säger det. Så vi vet hur vi ska plocka bara. Men 10 pack, 190 spänn inklusive moms. Gäller naturligtvis här i butiken i Mölndal också.